Som ni märker så har jag kommit till Stockholm nu och nu sitter jag på United Screens kontor och här sitter min manager kan man väl säga. Ja, Ella. Manager. Yeah. Hej bloggen. Ella kanske ni känner igen från Ellas kanal. Ella Grundell. Exakt. Jag kan länka den där nere. Yay! Shout out! Shout out to me! Jag är här för att jag ska gå på lite olika möten och så. Sen ska jag faktiskt åka hem ikväll igen. Om det går bra på mötena så kanske jag kan berätta vad det är för möten. Går det åt helvete så kommer jag att vara. Går det åt helvete så var jag bara här för några möten. Och här är min gamla manager. Gamla. Han är så gammal. Ja, mitt ex är det. Ja. Henne har ni ju sett innan faktiskt. Och här, hej Martin. Hej. Tyst. Kolla vem som är här då. Det är en kändis. Är det en kändis? Vem är det då? Jag vet inte, jag har sett henne på tv tror jag. Blond? Ja, något sånt. Konstigt. Uh-huh. Hon är youtuber. Träffar faktiskt några följare idag. Så, nu har jag varit på en massa möten här på United Screens. Jag är kvar. Just nu är jag i studion. Men det var ingen här så då tänkte jag att då sätter jag mig här och tjötar lite mer. För jag har ju inte hunnit prata någonting med er under den här vloggen. Det är nämligen så. Nu ska man inte ropa hej förrän man har hoppat i bäcken. Det heter ju inte så, det heter ju. Nu ska man inte ropa hej förrän man har hoppat över bäcken. Men jag sa alltid så när jag var liten. Det är nämligen så att jag kanske ska flytta till Stockholm. För att jag kanske har fått ett jobb här på United Screens. Det menas inte med att jag kommer sluta med YouTube. Utan jag kommer jobba mer med YouTube. Jag har inte skrivit på något kontrakt än. Så man får chilla lite. Men om jag lägger upp det här att jag säger det så har det gått bra. För annars så klipper jag bort det här jag säger just nu. Och jag har ju sagt det innan så här att alla flyttar ju till Stockholm. Och jag ska vara den som bor i Göteborg liksom. Men vill man utvecklas, vill man hitta nya grejer att göra. Det ska faktiskt bli jättespännande om det nu blir så att jag flyttar. Jag vet inte än när, men om jag då får den här anställningen som det verkar som att jag får, då börjar jag så fort som möjligt, alltså inom någon vecka bara. Och jag kommer börja med, jag kommer hyra ut mitt rum i Göteborg. För det här är bara ett vikariat, en viss tid anställning. Så jag kommer bara få ett kontrakt på 2 månader först och så får vi se hur det blir sen. Och sen tänker jag att i början bor jag kanske på någon soffa hos en kompis. Så jag kommer inte flytta med alla mina grejer. Och sen så får jag helt enkelt hitta ett rum att hyra. Och jag är ju van att bo i rum nu. Jag har ju flyttat 100 gånger. Hur ska jag flytta igen? Ja. Och jag är ju göteborgslig sett. Så det här känns konstigt. Men jätteroligt också. För jag älskar nya utmaningar. Samtidigt som jag är livrädd så är jag, alltså det är en skräckblandad förtjusning verkligen. För jag känner så här att det är inte så mycket, alltså jag har jättefina vänner i Göteborg. Jag har min familj i Göteborg. Men jag har ingen anställning, jag har ingen pojkvän. Jag har ingenting som får mig liksom att stanna kvar där. Om det är någon gång jag ska prova att bo i huvudstaden så är det nu. Så känner jag i alla fall. Min pappa kommer jag ändå träffa.
i och med att han är i Stockholm typ 2 gånger i veckan. Så han kommer jag ju kunna träffa ändå. Och mina vänner, vi kommer ju ha kontakt ändå. Det är ju inte som att vi slutar vara vänner bara för att om jag flyttar någonstans liksom. Men det ska bli kul, jag gillar förändringar och få träffa nya vänner framförallt. Och nya kompisar, och framförallt ska det bli så roligt att få arbetskamrater. Det ska bli kul. Så fan, för det har jag ju inte haft på ett tag. Och de verkar så himla goa på det här kontoret. Så att det ska bli så kul att bli en del av det gänget här. För jag tänker så här att om jag lägger upp det här jag säger nu så har jag antagligen fått jobbet. Så att det är därför jag säger att det ska bli så kul. Bla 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 bla. Nu går inte mitt tåg förrän klockan strax efter 7. Och nu är klockan inte ens 5 tror jag. Men jag kanske ska gå på en Tinder-date. Ja, det är ju också en anledning att flytta till en annan stad. Jag har redan legat med alla i Göteborg liksom. Här blir väl någon kaffe på stationen antar jag. Vi får se. Ni andra som åker runt så här och tindrar lite här och där. Känner inte ni att man får så här jätteego boost när man åker till en annan stad? För då får man så mycket fler matchningar än man får i sin egen stad. Och det har någonting med att appen är gjord så att om du är ny på ett ställe så kommer du högre upp. Liksom, då ser folk en direkt eller någonting sånt där. Jag har en kompis som jobbar med appar som förklarar det för mig. Så det är gött. Tinder? Nej, jag har ju inte så bra erfarenheter av Tinder. Så det är take it easy. Men en kaffe kan man ta. Nu dricker jag ju visserligen inte kaffe då, men jag kan ju ta ett glas vatten. Jag är svinhungrig så jag ska äta. Every night I spend with you, hoping you could feel it too. Don't you ever paint it black. We are never coming back. We were so Bil. Hej. Tåget kom fram klockan 23.00 och jag hade ju varit uppe sen klockan 5 på morgonen. Så jag kom hem och bara däckat totalt. Jag orkar inte ens sminka av mig och grejer och det syns ju idag då. Vad är det som händer då? Jo, jag har snackat med United Screens idag. Och jag fick jobbet. Yay! Och det visste Alvin. Grejen är att jag börjar redan på onsdag nästa vecka, den 23 augusti. Alvin är jätteledsen. Vi bor ju grannar, vi umgås med varandra nästan varje dag. Vad ska jag göra utan dig? Men jag försöker få Alvin att flytta dit med mig. Nu kommer ni säkert undra, var ska du bo då Lisette? Jag vet inte! Det undrar jag med. Ja, det undrar jag med var jag ska bo. Jag tänkte börja med att först tar jag med mig en resväska med massa kläder i, smink då, såklart. Och så kommer jag bo på en soffa hos en kompis de första dagarna. Men jag har redan börjat kolla på att hyra rum i Stockholm. Will you survive utan mig i Göteborg? Så, lyssna på refrängen då. Jag har aldrig hört den innan, menar du? Nu var det kvällen igen och jag tänkte väl wrap it up den här tokiga vloggen. Tokiga, jag menar, den är lite spretig den här vloggen. Hur blir mina planer med videos nu då? Jo, det ska jag berätta för er. Den här helgen som kommer nu så ska jag bara spela in jättemycket material, så mycket material jag kan. Så att jag inte känner mig stressad över att filma och lägga upp videos de kanske två första veckorna i alla fall som jag bor i Stockholm. I och med att jag inte har riktigt någonstans att bo och sådär så... Ja, vet jag ju inte om jag kan filma och sånt, men jag vill ju liksom fortsätta leverera till er. Så därför ska jag spela in så mycket jag kan här. Om ni ser till exempel att jag gör en smink för nybörjare och jag sitter i mitt gamla rum, så förstår ni varför. Det är inte att jag har flyttat tillbaka, utan det är för att jag har spelat in videos i förväg. Men det kommer just bli sådana videos, så här smink för nybörjare,
ni väljer, jag sminkar. Ja, sådana videos mer. Inte vloggar och sånt, men jag brukar ju inte vlogga så att, ja. Men om ni vill följa mig i realtid och veta hur det går för mig i Stockholm och så kommer jag väl ha lives lite då och då på YouTube. Kommer vara lite svårt att ha de här målarlivesen som jag har haft med er, men det kommer så småningom också. Jag ska försöka ha det innan jag flyttar på onsdag nästa vecka, så att jag blir klar med tavlan som jag faktiskt började med. Men någonting som ni framförallt kan göra om ni vill följa mig i realtid, det är att följa mig på Instagram och Snapchat. För där uppdaterar jag, framförallt Snapchat så uppdaterar jag varje dag, hela tiden. Det är som en vlogg för mig. Så ni säger så här: kan du inte vlogga? Men kolla min Snapchat istället, för att jag lägger upp typ allt vad jag gör om dagarna där. Typ ibland. Men där kan ni verkligen se hur det går för mig i Stockholm, hur det känns och hur jag mår och vart jag bor och så vidare. Men självklart kommer jag uppdatera på min YouTube-kanal också. Ja, vad ska jag säga mer? Jag vet inte. Har ni någonting ni undrar över så kan ni skriva det nere i kommentarsfältet. Så kanske jag svarar det på en annan video. Ja! Och en shoutout också. Bor du i Stockholm, inte så långt ifrån centrum. Alltså det behöver inte vara centrum. Men alltså Årsta, Hammarbyhöjd, jag vet inte, Solna och sådana ställen. Och hade tänkt att hyra ut ett rum. Får ni jättegärna höra av till mig, för att jag letar efter rum just nu. Jag sitter precis nu blocket innan jag ska sova. Det är bara att mejla mig på mejladressen ni ser i infoboxen. Hör av er om ni har ett rum ni vill hyra ut till lilla mig. Jag är rätt rolig att bo med, kanske. Jag städar efter mig i alla fall. Inte mitt eget rum, men alla andra rum. Andra tankar har Lisette. Det känns som att jag har bara berättat tankar. Mina tankar är, det här ska bli skitroligt. Jag är peppad. Det här kontraktet är som sagt på 2 månader och jag hoppas att jag trivs så bra där och att de trivs med mig, så att jag kanske får jobba kvar det lite längre. Annars så vet jag inte vad som händer efter de 2 månaderna. Jag kanske flyttar tillbaka till Göteborg eller så bor jag kvar i Stockholm och hittar någonting annat. Jag vet inte. Jag håller i alla fall tummarna på att jag får stanna kvar på United Screens. Vi får se hur det går. Bla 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 bla. Vi ska inte jinxa någonting här heller. Så, god natt. Ha det så bra. Pussele, pussele, pussele.